Tycker lite märkligt, eftersom du aldrig visar något intresse för mitt arbete när vi bodde ihop. Lite speciellt att du gör det. Det har alltså inte varit jag måste. För helvete inte för mig. Jag känner dig bättre än någon annan. Du behöver inte vara rädd. Jag var block. Du har ju stoppat alla utbetalningarna så. Att jag missar barnen så är det som en lite märklig verklighet. Jag vet inte helt vad som jag var längre. Så konstigt. Tänk på allt som du har gått igenom. Mm. Å andra sidan, jag behöver ju faktiskt inte betala för ett barn som inte finns. Eller hur? Middag i veckan kanske? Jag tittar förbi. Århundrades största jävla fest. Vi bjuder in alla, till och med Lundqvistarna kan få komma om de vill. Hon skulle bli årets hemvändare, eller? Och visa upp hur mycket pengar du har fått, det är fan det dummaste du kan göra. Morfar var ju tredje största skogsägaren i trakten. Till och med att bara komma ihåg det. Du kan inte bara hålla lite låg profil. Du är inte 20 längre. Hans gevär en gång, sköt en skata. Jag fick reda på det så slog jag mig så jag inte kunde stå på benen flera dagar. Gubbjäveln sa att han kunde se ondskan i mig. Så länge han levde skulle inte jag få tassarna på någon skjutvapen. Visst gubbjävel, tänkte jag, tog geväret när man dö. Du, det här jaktlaget, kan du beskriva bilden? Nej, det var några gubbar som satt och söp. Morfar var kanske 40. Det var väl kanske samtidigt som han satte på din morsa. När var det? När var din ålder? Då... Alla tog sig från min morsa. Först så trodde jag att jag skulle få en ny familj. Sen så visade det sig att de inte ville ha mig. Min egen farsa fick jag aldrig träffa. Alltså, när jag fick dig, va? Ja, men då svor jag att jag... att du aldrig skulle bli bortvald som jag blev. Hör du? Jag väljer dig.